Jättekul att se så många människor samlade i en fantastisk eftermiddagssol. Det är alltså evenemanget som heter Veckans match som vi idag besöker Åtvidaberg. Och Veckans match, det är ett evenemang som Svensk Elitfotboll gör i samarbete med några av sina samarbetspartners sponsorer. Vi ser idag här Coca-Cola som vinkar så fint till mig här. Tack! Coca-Cola bjuder idag på smakprov från en del av sina produkter och ni är hjärtligt välkomna att besöka deras lilla monterområde. Vi har också Citygross på plats. Citygross, de grillar för fullt. Tack för den vinken. De står och grillar mat som ni kan med fördel köpa för en förmånlig peng om ni börjar bli lite hungriga här på kvällskvisten. Citygross har också med sig en butik med färskt svenskt kött, så välkomna och handla fint kött till förmånligt pris på Citygross. Vi har ett företag som heter EA Games som jag inte ser just nu. Var har vi i? Där står den och vinkar. Tack så mycket. Hos EA Games kan man idag spela FIFA på Xbox. Och där kan ni utmana varandra och vinna biljetter till morgondagens match mot Öster som är på Kopparvallen klockan 4. Hos EA Games kan man också spela Kinect. Det innebär att ni kan testa ett antal olika sportspel och använda er kropp till hjälp för att klara den spelen. Ytterligare en samarbetspartner alldeles nära mig här har vi Posten. Välkomna hit! Hos Posten kan man testa att göra den gamla klassiska sportspegeln tävlingen kasta boll i ett bollplank. Posten har också priser. Om man lyckas bra i tävlingen där så vinner man biljetter till morgondagens match. Men Posten lovar också tröstpris till de som inte lyckas fullt ut. Så något pris till alla hos Posten. Nu ser jag också här att det börjar storma in små spelare. Välkomna derbykillar. Det kommer att bli matcher här på planen mitt framför scenen. Det blir tre derbylag som kommer att möta tre olika OFF-lag i ganska rejäla matcher tror jag. Kommer snart att börja här på planen mitt framför mig. Men vi har fler sponsorer. Vi har Svenska Spel som tillsammans med Tipselit har hand om speed shooting här i montern bredvid mig. Och även i den utmaningen så kan man vilja vinna biljetter till morgondagens match. Så passa på att försöka skjuta hårt eller skjut tre lika hårda skott om man inte har det allra tuffaste skottet. C-more har vi en fin monter här och hos C-more kan man tävla i att spela fotboll. C-more har också fint pris, där kan man vinna en digital kamera från Samsung. En lokal partner som stöttar OFF är Korren. Korren finns på plats i ett tält där de säljer biljetter till morgondagens match. För er som är prenumeranter, har med mera kort, kan köpa biljetter till förmånligt pris. Vill man inte bara gå på fotboll utan också titta på ishockey så är man välkommen att hos Korren köpa biljetter till förmånligt pris till LHCs matcher mot Färjestad, Frölunda och Brynäs. Så passa på att köpa billiga hockeybiljetter om ni är sugna på att titta på ishockey som börjar nu på lördag. I Korrens tält finns också krönikör Carina Glänning som säljer sin succébok 85 nyanser av Carina. Och då kan man få den signerad av henne där. Hos Korren kan man också träffa sportchefen, tillförordnad sportchef Peter Meldeus, och prata fotboll, hockey eller annan sport om man har lust med det. Om ni har hunnit att titta lite på området här så kanske ni har sett att det står en del såna här skyltar som man kallar för pratare. Där det står om en tävling som alla kan delta i. Det heter Supporterkampen. Tror man att man kan någonting om fotboll så ska man absolut vara med i Supporterkampen. Där kan man vinna priser. Priser i form av biljetter till matchen imorgon. Då gör man som följande. Man tar fram sin mobiltelefon
och sen smsar man ordet supporterkampen med stora bokstäver, versaler, till telefonnummer 71 350 71 350. Och när man har smsat det så får man upp möjligheten att svara på fotbollsfrågor och alltså vinna priser. Det här är också en tävling som där poängen läggs samman i alla de orter som veckans match besöker. Och veckans match besöker alltså alla föreningar i Allsvenskan och Superettan. Så skicka sms till 71 350 och skriv supporterkampen och var med och hjälp nu så att OFF kan bli det lag som där flest svarar rätt på de här fotbollsfrågorna. Jag vill bara uppmana alla att gå runt, ta del av alla sponsorers aktiviteter, försök att vinna priser och träffa A-lagsspelarna som jag vet är på plats och kommer att leka, spela, tävla och om en liten stund också presentera sig här uppe på scenen. Men först vill jag att ni går runt och tittar lite grann i montrarna och så om en liten stund så kommer den första matchen mellan OFF och Derby dra igång på planen som är mitt framför scenen här. Men än en gång, hjärtligt välkomna hit till veckans match i Åtvidaberg. Har ni sett så himla fint, alldeles blått här med alla grabbar i OFFs A-trupp 2013 samlade på torget här i Åtvidaberg där veckans match besöker OFF inför matchen imorgon. Välkomna hit, ge dem en stor applåd! Nu tycker vi att det är lite långt avstånd till er som står här och ska titta och lyssna på spelarna. Så kom gärna lite närmare så även de längst bak får chansen att känna gemenskapen. Allra närmast mig har jag tränare Peter Svärd och jag vet att du kommer nästan direkt från träning. Men dessförinnan så har ni haft 2 veckors uppehåll i serien. Hur har det känts att ha avbrott mitt i säsongen? Ja, det har varit rätt så skönt. Vi hade en liten sämre period innan uppehållet så att vi har fått hämta lite kraft och laddat batterierna igen och går in med ny kraft imorgon. Sen har vi också sett ett landslag som har tagit 2 segrar som gör att VM för hösten blir spännande också. Det kan vi glädja oss åt lite grann också. Lite inspiration från landslaget menar du? Åtminstone resultatmässigt så har det varit väldigt bra. Så får man säga. Har ni passat på att ta lite ledigt också eller har ni tränat hela tiden? Ja, det blir lite längre ledighet över helgen förra veckan så att det är också en viktig del att få en mental återhämtning och vila och vara med familj och vänner. Lite återhämtning och lite träning och nu är det 8 väldigt viktiga omgångar kvar i Allsvenskan. Hur ser du på de här matcherna som vi har framför er? Nej, men det är så. Serien kommer att avgöras på alla plan och det man summerar efter säsongen har väldigt mycket känsla av de här sista 8 matcherna. Så att, vi har jättebra utgångsläge, lite sämre form att komma tillbaka från men stora förhoppningar om att vi ska kunna klara det på ett bra sätt och förhoppningsvis redan imorgon mot Öster hemma. Om vi struntar lite i den här senaste svackan som har varit och du tittar lite till säsongen som helhet istället, hur skulle du summera hela säsongen hittills? Ja, men alltså det är ju lite grann som du sa på förra frågan. Vi har gett oss en väldigt bra plattform. Vi har gett oss ett väldigt bra utgångsläge genom oerhört många bra prestationer på vägen. Nu ska vi in i den avgörande delen och visa att vi är ett lag som har den förmågan som vi har visat tidigare. Jag tror vi har stora möjligheter att göra det och tycker att det är med stor inspiration vi går in i slutet på serien. Och imorgon möter ni som sagt Öster och det är väl lite känsla av derbykaraktär inför det stora derbyt som kommer här 30 september. Hur är känslan då inför morgondagens match? Ni möter ett Öster som tränas av Thomson som var här tidigare. Måste man tänka på något speciellt när han vet mycket om laget? Nej, alltså vi känner till varandra. Alltså alla lagen väldigt väl och har koll på läget. De kommer ju med bra form in i det här. Hade en bra avslutning på Allsvenskan innan uppehållet. Ett bra lag, dock ett lag som vi ska ha alla möjligheter att vinna mot naturligtvis. Det är jättetrevligt att Andreas kommer tillbaka och jag har själv jobbat ihop med honom tidigare och ska se fram emot att träffa honom imorgon. Men de 3 poängen ska stanna här. Trevligt, men han ska inte ha lika trevligt som du med andra ord. Precis, så känner jag. Jättebra, då önskar vi er lycka till inför morgon och jag ber dig stanna på scenen för du ska få hjälpa till att ta ut ett litet lag här och spelarna om en liten stund. Men tack så länge, en applåd för Peter Svärd!
Nu ska vi se om vi har någon lagkapten som har lust att prata lite. Där har han, uppenbarligen. Eller känner sig tvingad. Danne Hallingström, omstart imorgon. Hur känner du inför det? Nej, kul att spela matchen. Det är det man vill göra. Så att det ska bli kul. Hur har du använt den lediga tiden? Ja, dels har det varit lite träning givetvis, men sen hade vi en ledig helg och då hittade man på lite med familjen och lite kompisar. Kopplade bort lite fotboll och så nu är man fullad med ny energi så att man är redo. Redo för match. Är du redo för lite utmaningar här idag då? Absolut. Det ser vi fram emot. Det är nämligen så att allra först så ska du få en utmaning som veckans match gör varje gång de är på plats på olika orter för den här evenemanget inför match. Du ska nämligen få presentera de sju servitor och sju dvärgarna i laget. Det är ett koncept som veckans match har. Så jag vill veta vem av dina lagkamrater som du tycker skulle gå under namnet Trötter. Där kör vi på Fimpen. Fimpen, är du nöjd med det här epitetet Trötter? Nej, men han har lätt för att somna på en minut i bussen jämt och flyg och allt och sällan vaken längre än till klockan 10 på hemresor och så vidare, så att han är trött där. Men det är ju en god egenskap att kunna koppla av så fort det krävs, jättebra. Vad har vi någon kloke då? Oj, det var värre. Ja, lite jobbigare på den frågan. Ska vi ta? Vi tar Gustav Jansson då. Gustav Jansson är klok. Kan du utveckla det någonting? Ja, det är väl med att han vill vara klok. Han läser lite DN, ledarsida och han läser lite korsord och så vidare. Även om han har lite korsordslexikon och så vidare till hjälp, så vi sätter han på det. Okej, klok med lite fusk får man säga då. Har vi någon butter? Nej, de ler så mycket de kan nu allihop för att slippa. Ja, vi har väl Anton Tinnerholm där på butter sätter vi. Anton, vad har du gjort för att förtjäna det epitetet? Du får nästan försvara dig själv. Nej, jag vet inte vart han har fått det ifrån. Det får han stå för. Men du kan skratta och le, eller hur? Ja, absolut. Ibland. Bra, Anton. Vi ber inte den att utveckla det, tycker inte jag. För det kan bli nästan på gränsen till påhopp. Vi kör en glader istället. Ja. Vi kör, ja, Mr. John O'Weary. John O'Weary! Ja, är det lagets glader? Håller ni andra med om det så kan ni väl ge honom en applåd. Ja. Okej. Okay. Sen är det den dvärgen som kanske är lite konstig att utse, men det är ju prosit då. Har vi någon prosit? Vi fick ett förslag, men det köpte inte Danne. Ja, vi kör Satara på den. Satara? Är det en förkyld man som nyser, eller? Ja, trots att han håller sin hygien väl så kan han nysa lite ibland. Ja, det är bra. Toker då? Har vi någon toker i laget? Ja, jag väntar på den. Det var den givnaste hittills. Allan Olesen. Allan Olesen! OFS toker! Och det tror jag nästan att det går utan motivering. För det tror jag nästan att även någon som är utanför er trupp kan ha anat. Okej, har vi någon som är blyg då? Ja, vi har väl några som inte blyga givetvis. De yngre är ju lillplyg där som vi kallar dem, Simon och Sius. Kan jag kliva fram här, får vi se. Lillplyg. Ska vi se om du vågar kliva fram, lillplyg Simon och Sius? Tack så mycket. Sen är det ju svårare alltså, men skulle du våga kalla någon av dina lagkamrater för snövit? Nej. Du hoppar den? Ja, hoppar den. Du måste inte, du slipper. Vi kunde i tidningen för några veckor sedan här läsa om att Dahlén är snövit. Okej. Det där säger vi inte. För några veckor sedan kunde vi läsa i lokaltidningen här att era flyktade kamrater till Belgien, Tom och Viktor Prodell, saknade era FIFA-kvällar. Och då undrar jag, är det så att ni verkligen ägnar mycket tid till att spela FIFA när ni umgås med varandra?
Ja, det är rätt man att fråga det som knappt vet vad det är. Vi kan bolla den till Tjobe och Anton, de har ju rätt. De har koll på det läget bättre, tror jag. Men de har väl kört lite turnéer där inne. Det är väl inte bara FIFA utan annat med. Sjölund har ju 3-4 apparater hemma och han håller koll på olika skärmar med olika spel uppkopplade hela tiden. Så att, det finns många som tycker det är kul att spela tv-spel, men jag vill inte en av dem. Du tillhör inte dem. Då vet vi vilka som ska anta utmaningen hos Seymour och spela lite FIFA med en liten stund i alla fall. En annan fråga som jag har fått till mig här, det är ju den här med artisteriet i laget. Om vi har tittat på Idol den här veckan så har vi kunnat se en fotbollsspelare vid namn Kevin Walker som har varit bejublad där. Har ni någon idol i ert lag? Någon idol? Ja, gällande sång och sådär så har vi tappat Tom då. Men, ingen annan som sjunger? Försöker sjunga. Brassarna sjunger lite och så vidare, men jag vet inte vad de sjunger riktigt. Fimpen har en bra tydlig stämma också, har man hört på plan i alla fall, jag vet inte hur det är i sång. Någon Uggla-låt där kanske han har sjungit någon gång i sig på någon. Så att det finns lite potential där, men jag tror inte de har visat den. Det sjungs inte så mycket i duschen på Kopparvallen med andra ord. Nej, det gör det inte. Vad tråkigt, det låter nästan lite väl tyst och stelt där, men har du musik i omklädningsrummet? Förutom att någon, eftersom ingen sjunger så kanske ni spelar musik på annat sätt? Ja, vi har lite musik i omklädningsrummet. Vi har några ansvariga för det här. Tjobi brukar hålla i det. Mober har det ibland. Vi har Momo där som har en känd sång. Som vi brukar köra ibland. Give Me Jesus heter den. Så att sen Sjölund och Möller kommer in med lite gamla 80-tals discodänger ibland också. Så att det finns en blandning där. Och det är upp till var och en att sätta på den musik man vill med andra ord. Ni har ingen sån hierarki att det är någon som bestämmer? Nej, det är väl lite mer fritt fram, utan den är ofta ledig där, så att det är bara att gå fram och ta för sig, så får man sin musik. Ni är så vänliga mot varandra. Du, nu ska det bli lite allvar här, nu ska det inte vara så vänligt längre. Vi ska försöka se det här epitetet klokar. Nu kommer väl inte Gustav att vara med här, men vi ska ha en liten tävling på scenen. Det ska bli frågesport, vem vet mest? Och jag har fått några lag här. De gamla mot de unga först, och i det gamla laget, det var inte så himla schysst, men vi säger väl de något mer mogna då, så har en lagkamrat till er utsett Pigg och Fimpen. Varsågod. Och ni ska möta de unga juniorerna, och där är utsett Simon Messias och Anton Tinnerholm. Varsågod. Ja, precis. Lillplig mot Pigg. Nu vill jag inte jag stå så ni ser frågorna här, och så behöver jag lite hjälp. Ska Danne hjälpa mig kanske? Jag behöver en domare, därför att tävlingen kommer att gå till så här. När jag ställer frågan så skriker det lag som kan frågan sitt namn. Ni kan skrika Pigg och ni kan skrika Anton. Och så kommer jag och med mikrofonen så får ni ge svaret. Och det blir 5 frågor och först till 5 har vunnit. Nu ska vi se. Delar du ut en kola till den som får poäng så är det väldigt lätt att räkna. Så den som har flest kolor när jag är färdig har vunnit helt enkelt. Okej. Okay. Första frågan, kemi. Vilken är den kemiska beteckningen för järn? Fe. Fe är rätt svar. 1 poäng till juniorerna. Okej, okay, här kommer frågan nummer 2. Sportbladet, visst tänker jag att ni läser allihop i rosa. Den har bara funnits i 13 år, men Aftonbladet har funnits sedan 1830. Vem grundade Aftonbladet? Ingen som kan, det är bara Danne som kan. Han får ge svaret då. Carl Johan Hjärta eller något sånt. Lars Johan Hjärta, Danne är kloker. Ingen poäng där. Då kommer nästa fråga. Sjöliv. Sverige är världens båttätaste land per person. Min fråga lyder. Om ni sitter med näsan mot fören i en båt, vilken sida kallas då för styrbord och vilken färg har lanternan på den sidan? Lanternan. Kör höger och röd. Det är bara chansen. Inte helt rätt. Då går frågan över. Vad ska jag säga?
Höger, grön. Det var ytterligare ett rätt svar från Antons lag. Höger och grön. Med lite hjälp. Okej, fjärde frågan. Lyssnar ni? Gustav Svensson är Sveriges kanske mest kända brevbärare. Vad heter hans kompanjon och nära vän vid posten i Vivalla? Gustav Svensson, ser ni inte Svensson Svensson? Ja, vad heter Gustavs kompis som han tjatar om hela tiden? Tre, två, Anton säger något. Pettersson. Han heter Pettersson! Var det fusk? Nej. Danne har upptäckt ett fusk, han fick hjälp där. Okej, okay. Då kommer sista frågan här. Hoppas att ni är intresserade av bilar. Vilket bilmärke har modellerna Cascada och Safira? Fimpen vill svara. Opel. Opel är ett svar. Då ska vi se. Hur många kolor har Fimpen och Blig? Hur många kolor har Anton och Simon? Två. Okej. De fick en för fusket. Då kommer en utslagsfråga. Är ni med? Ser ni? Det var Butter. Han är inte glad nu. Okej, utslagsfråga. Ett ordspråk som ni ska fullfölja. Jag börjar att läsa ordspråket. Har man tagit fan i båten? Nej, då kommer nästa. Ett annat ordspråk. Små grytor har stora öron. Stora öron. Nej, det är inte riktigt rätt, men nästan. Okej, vi tar ett ordspråk till. Tomma tunnor. Fulla. Bäst. Vi får nog ta en annan utslagsfråga än... Okej, en sista utslagsfråga nu. Vilket land förutom Österrike ingår i Tirolen? Vi fortsätter Schweiz då. Nej, det var inte riktigt rätt. Det är Italien nämligen. Okej. Vi tar sista utslagsfrågan. Den här måste ni ta. Vad blir 9 gånger 7? 63. Grattis, rätt svar från de äldre. Då har vi en segrare i semifinal nummer 1. Okej, då har vi en semifinal till. Då har vi ett lag bestående av danskar. Allan och Martin, välkomna. Och ni ska få möta finnarna Hampus och Daniel. Det här kan bli lite svårare frågor än vad jag hade tänkt mig, eftersom jag inte visste att vi skulle ha internationella gäster i frågorna. Men vi kör igång. Linnea är ett vanligt flicknamn i Sverige, men det är också namnet på en landskapsblomma. Vilket landskap har Linnean som sin blomma? Nej. Småland. Ja, yeah! Ett år till! Okej. Nummer 2. Vi har domaren här. Jag är inte domare. Nummer 2. Sleipner är ett fotbollslag i Norrköping. Det vet ni nog. Men Sleipner är också namnet på en häst, nämligen Odens häst. Hur många ben har Sleipner? Alla vill svara. 8. 8 är ett svar! 2-0! Okej! En dansk ledning här. Då kommer nästa fråga.
finns ett rally som heter Paris-Dakar, trots att det inte längre körs på den sträckan. Men frågan är, i vilket land ligger Dakar? Alla vill svara igen. Ja, vi testar på Marocko. Marocko är fel svar, så ni har chansen nu. Frågan går över till er. Hampus. Senegal. Senegal är rätt svar. Grattis! Reducerat! Nu blir det svårt för dem här, för nu har ju jag skrivit en fråga som handlar om en svensk filmserie. Men vi får se. Vilken känd filmbror älskar potatis och lakritsbåtar? Här finns det en del som vet. Jag tror bakom också. Håkan! Håkan har ett svar! Och vem är han lillebror till? Sune! Jajamän! Nu ska vi se. Nu är det en mattefråga. Och det kan man lika bra eller lika dåligt i Sverige, Finland och Danmark tror jag. Så kom igen nu! I talet 10 upphöjt till 5 så kallas 10 för bas. Men vad kallas den lilla femman där uppe? 10 upphöjt till 5. 10 är bas och 5 är... Nej, där går de bet. Det kan jag. Det kan Daniel här. Det kan, vad heter det på danska då? Vad heter det på danska? Nej. Det heter inte ens på danska. Det törs jag lova. Men det heter... Nej, det heter exponent. Det där kunde ni inte. Vad har vi för ställning nu då? Det där var sista frågan. Har vi någon? 2-2. Ja, då får ni köra en utslagsfråga också. Vad heter Maltas huvudstad? Valletta. Valletta är ett svar och där har vi en dansk seger! Då vill vi ha fram segrarna i förra matchen, så har vi en spännande final nu. Okej, vi kör direkt. Nu börjar vi med fotboll, mina herrar, och det blir inte lätt när man är dansk här i den här frågan, kan jag säga. Men lyssna noga. 1994 spelade Sverige match om tredje pris i fotbolls-VM i USA. Sverige vann bronset och jag undrar, vilka var backar i det svenska laget? Ni måste ha tre rätt. Tre av fyra backar. Kimpen och Plik tror att de vet här. Vi kör Roger Ljung, Patrik Andersson, Jocke Björklund, Roland Nilsson. Och där hade du 3-4. För Roger Ljung är inte rätt, utan det var Roland Nilsson, Patrik Andersson, Jocke Björklund och Pontus Kåmark. Men en poäng till Fimpen och Pling. Alla vill ha frågor om EM 92 när Danmark var i Sverige och spelade på Jugoslaviens bekostnad. Det kommer inga sådana frågor. Däremot kommer det lite Astrid Lindgren nu och det är kanske inte... Nej, no, inte Pippi. Är ni med? Vilken Astrid Lindgren-figur kan nästan allting utom slalom och har en liten skärgris som heter Bamse under armen? Här har vi papporna. Lotta, va? Det är Lotta på Bråkmakargatan. Poäng till papporna. Okej, vi går vidare med lite litteratur av annan klass. En svensk författare, mycket välkänd sådan, fick sitt genombrott med en roman som heter Röda rummet. Vem var det? Nej, inte Stig Larsson. Vi frågar här om ni har ett svar. Strindberg. Strindberg är ett svar. Här har vi Kloker. Okej. Här kommer en fråga som man kan kunna fast man är dansk. Vad heter Tysklands förbundskansler? Tysklands förbundskansler? Ja, men man får chansa. Angela Merkel eller?
Det är hon, Angela Merkel. Det är helt rätt. Det här är utklassning, tror jag. Sista frågan i den prestigefyllda kampen kommer här. Och det är: vilket svenskt företag grundades av familjen Rausing? Ska vi ta den, Allan? Tetra Pak Pak. Tetra Pak är ju skånskt, så det är inte konstigt om man kan. Bra! Vad ska vi se? Jag tror att vi har en segrare i den här kampen. Hur många kolor har lag senior? 4 kolor, och lag Danmark har 1 kola. Då ska jag berätta lite om det här fina priset som herrarna ska få. Jag bor i Grebo, där vi har ett fotbollslag som tycker att det finns en produkt som är viktigare än liniment. En produkt man har i håret. Så jag tänkte att det kanske man tycker även om man spelar i Åtvidaberg. Så här är ett fint pris till håret. Varsågod och grattis! Nu ska vi se, nu ska vi gå vidare här. För nu ska vi ta ut lite spelare som ska göra uppdrag här runt om i montrarna. Och då har jag fått veta att det är tydligen Peter som ska bestämma. Ja. Peter ska nu få bestämma 2 spelare i truppen här som ska gå och kasta boll i postens monter. Vad sa du? Kasta boll? Kasta boll, pricka en liten sån här bollkastningsplank. 2 stycken. Okay. Erik och Mohammed. Erik och Mohammed gör sig redo för att gå till posten. Sen ska vi ha 4 stycken som spelar FIFA hos C-more. Vilka 4 ska vi ta då? Petrit, Joel och Hampus och Anton. Petrit, Joel, Hampus och Anton, gör er redo. Det var inte alls, nu sa jag fel, för att tv-spel är hos EA Games. Då tar vi 2 av er, Petrit och Hampus. Och C-more kör vi Anton och Joel. Ni får gå till C-more och köra fotboll. Och hos fotbollgänget ska vi ha ytterligare 2 personer. 2 till som kör fotboll. 2 till som kör fotboll, okej. Okay. Ja. Ricardo och Halling. Ricardo och Halling. Och den sista grenen då, 2 stycken som hos Tips Elite ska, kanske med viss försiktighet ändå, delta i den här hårdskjutningstävlingen, speedshooting. Vi kör danskarna där igen, Allan och Martin. Allan och Martin som får skjuta hårt. Då ska vi se. Nu kommer spelet att upptas på planen igen. Match mellan Derby och OFF. Och jag kommer att ta med er och gå runt och se hur det går för er i utmaningarna här i montrarna helt enkelt. Så om en liten stund ska vi gå dit. Jag ser bara att Anders gör mig uppmärksam på att här finns det en väldans massa lagfoton. Så också vi har fina lagfoton på OFF. Kommer att hämta här och ber spelarna skriva autografer. Finns också all anledning att besöka OFFs eget sälj här nere, där vi säljer biljetter och signerar kort och även säljer en hel del souvenirer. Så besök även OFFs egen monter. Men nu ska vi gå till posten först och se hur det går. Kom igen!